Jag är ganska ny inom politiken, så, eller ny och ny. Jag gick ju med i en politisk organisation här för 3 år sedan. Och i den vevan så fanns det en vakant plats i förskolenämnden som jag sa ja till när de frågade om jag ville sitta i den. Och då var jag först lite rädd över att sitta i en nämnd. Men de övertalade mig och sa att om du vill lära dig, vilket var det jag ville göra, lära mig om hur systemet fungerade, var att fylla den platsen, och då sa jag ja. Och det har varit jättelärorikt och otroligt roligt. Så jag ångrar inte en sekund att jag sa ja. Ja, man får pussla ordentligt. Det är kvällar och helger och läsa in handlingar. Men jag brukar tänka så här att Västerås stad står inte direkt och faller med mig, men det gör min familj. Så att man får prioritera ordentligt. Så att familjen kommer ju först. Och sen självklart så försöker jag hinna med det jag ska göra. Men ibland hinner jag liksom inte alltid med. Det svåraste det är att veta om de beslut man är med och fattar faktiskt kommer att bli så som man har tänkt sig. Det är väl den stora utmaningen. I min vardagliga arbete då får jag en direkt angivelse på mig om jag har gjort rätt eller inte. Och det här är egentligen motsatsen till att det får man ju se långt efteråt om man har tagit rätt beslut eller inte. Känner du att du gör något viktigt? Ja, det tycker jag. Min första utbildning med partiet där jag är engagerad i, så hade det varit en riksdagsledamot som sa något klokt som jag liksom nu efterhand har reflekterat över, att demokratin är någonting man måste övervinna varje dag. Och det är någonting som har fastnat och som jag nu förstår mycket bättre, att ja, man måste verkligen arbeta för demokratiska samhällen varje dag. Ta liksom diskussioner och att alla har en del i det, och att vi kan inte bara peka på de där, om det nu ska vara politiker eller tjänstemän, utan man har en roll i samhället som individ också. Och det är att förstå spelreglerna. Och ju mer du förstår dem, desto mer kan du då förändra till att det ska bli bättre. För det är ju vi som har gjort systemet, människor, då är det vi som kan förändra det för att det blir bättre.